4,5 miljoner till att vuxna människor leker troll. 700 miljoner till EU-reklam. 10 miljoner till tomma stolar på Arbetsförmedlingen eller regionanställda cirkuskonsulenter. Detta är några av kandidaterna när årets värsta skatteslöseri ska koras. Vi har med oss Christian Ekström, verkställande direktör för Skattebetalarnas förening som arrangerar tävlingen. Miljonregn till tomtar och troll och 1 miljard för ett medborgarhus. Hur hittar ni alla de här bidragen? Ja, så tyvärr, vi får en hel del tips. Vi gör en hel del research själva, inte minst genom vår slöseriombudsman. Men tyvärr så trillar ju de här kandidaterna in som fallfrukt under året. Det här är tyvärr bara 10 av väldigt många 100 exempel som ramlar över oss varje år. Har det varit skillnad från år till år? Skulle du säga att det har varit lättare att hitta bidrag i år än tidigare? Tyvärr så skulle jag säga att det är ett konstant inflöde av mer eller mindre vansinniga projekt. Ibland så har man ju kanske mer solklara vinnare än annars. Men vi försöker blanda riktigt storskaligt slöseri med mindre och mer uppseendeväckande saker. Här om året så hade vi till exempel med ett konstprojekt som då gjordes för offentliga pengar för maskar och svampar. Och det är klart att sånt sticker i ögonen, men det handlar inte om så mer än någon miljon kronor, och sen finns det ju slöserier i mångmiljardklassen. Så att vi försöker blanda och ge lite. Det är ju inte alltid det största slöseriet är det som är mest uppseendeväckande. Är det något av årets bidrag som sticker ut lite eller som du tycker skiljer sig från tidigare år? Nej, men det dyker alltid upp någonting som känns extra, tycker jag, bizarrt. Det finns ju ett kontinuerligt slöseri i hur pengar vanvårdas till stora offentliga projekt, genom om byggprojekt eller industripolitiskt stöd som varje år kostar ungefär 50 miljarder kronor. Och det här rullar ju år från år, det är oerhört provocerande. Men det blir inte, ja, det blir lite mer pengar varje år, men det sticker kanske inte lika mycket i ögonen. När man får såna exempel som kommunpoeter eller när forskare ska leka troll, då är det klart att det gör det lättare att dra lite på smilbanden, kan man säga. Så att det dyker alltid upp något sådant exempel där man förvånas över kreativiteten i slöseriet. Har du någon personlig favorit i år? Vilket bidrag har du röstat på? Ja, det ska vi kanske inte avslöja för att tippa det för mycket. Men några av mina favoriter är ju dels då de här trollen. Som jag tycker när forskare ska leka troll har jag svårt att se riktigt värdet av, och det är klart att det är ganska roligt. Sen tycker jag att det som kanske är mest upprörande, det är ju de här liksom när EU lägger pengar på att göra reklam för sig själva. Förra året så segrade ju den här coronafonden där hundratals miljarder lades i vad som skulle vara ett återhämtningspaket, men som i själva verket bara var pengar för att vissa länder ska undvika, alltså slippa göra viktiga strukturreformer. Men jag tycker att det är vansinnigt provocerande att man lägger miljontals kronor av våra pengar från EU-håll för att EU ska göra reklam för sig själva. Det tycker jag är mycket provocerande. Det här initiativet är ju något som görs lite med glimten i ögat, men som fortfarande tar upp något och uppmärksammar något väldigt allvarligt. Hur kan det här fenomenet med att slösa våra skattepengar fortsätta att existera år efter år? Ja, det är en bra fråga. Man hade ju hoppats att vi skulle få in färre kandidater, att folk skulle tänka sig för i större utsträckning. Men som du brukar säga, den som spenderar andras pengar har alltid råd. Det är så väldigt lätt att spendera andras pengar på andra eller sig själv. Och det gör att man ser inte de här stora volymerna, så det offentliga omsätter över 2000 miljarder varje år i Sverige. Och det är klart, bland alla de här pengarna, mycket går ju till bra saker, det ska man säga, som är viktigt och som vi alla behöver. Men i den här stora summan så finns det en obetänksamhet som gör att tyvärr så slösas en hel del bort på politiska prestigeprojekt eller saker som kanske förvisso kan vara vällovliga, men som aldrig liksom har efterfrågats. Och det finns ett problem i ett system där vi betalar över hälften av en normal lön i skatt, och där de pengarna ska omsättas av andra som naturligtvis inte är lika rädda om pengarna som vi själva hade varit. Den här tävlingen har jag arrangerat sedan 2014. Känner du att den gör någon skillnad, eller vad är syftet med tävlingen?
Jo, men det tycker jag. Jag ska inte säga att slöseriet har minskat, men däremot så tror jag att fler och fler får upp ögonen för hur mycket pengar som slösas bort. För att, alltså jag driver en organisation som verkar för att sänka skatterna. Men även om man då tycker att skatterna inte behöver sänkas av olika skäl, så tror jag att de allra flesta provoceras av slöseriet. Och jag kan inte förstå hur man kan tillåta den här stora pengarullningen. För även om man då vill ha höga skatter så borde man ju då vara, jag kanske ännu mer mån än jag om att pengarna verkligen går till rätt saker. Och det är det vi försöker sätta fingret på här. Att visa att skattepengar ska gå till rätt saker och de sakerna ska göras på rätt sätt. Och på det här sättet hoppas vi då genom bland annat årets värsta slöseri och genom vår slöseriombudsman visa att pengarna inte alltid går till rätt saker eller görs på rätt sätt. Utan att det finns en potential att göra bättre saker med pengarna, andra saker med pengarna eller faktiskt kanske allra helst låta oss medborgare behålla lite mer av det vi själva slitit ihop. I Sverige finns det ju politiker som till och med går till val på att höja skatt. Och man ser höjd skatt som något som bidrar till ökad välfärd och någonting positivt. Och hur kommer det sig, tror du? Jag så dels tycker att det är provocerande, för att jag tycker att det borde räcka med ett enda sånt här exempel för att sätta i bromsläge när det gäller skattehöjningar. Alltså så länge som vi har ett slöseri och dessutom ett så omfattande slöseri som vi har i Sverige idag. Som sagt, jag nämnde de här 50 miljarderna som går till industripolitik som inte gör någon nytta. Det finns 20 miljarder varje år som går till felaktiga bidragsutbetalningar, varav hälften är ren kriminalitet. Vi har bristande benchmark i kommunerna som kostar ungefär 40 miljarder, vilket har räknats fram. Så det finns otroligt mycket pengar som inte gör någon nytta alls. Och att i det läget prata om att det är dags att höja skatten tycker jag är provocerande. Men apropå välfärden ska man inte heller glömma att pengar i plånboken för medborgaren faktiskt också är välfärd. Men den viktigaste välfärd vi köper, det är den vi köper för våra egna pengar åt oss själva. Det är klart att sjukvård och skola och universitetsutbildningar och infrastruktur till allra största del betalas med våra skattepengar. Men väldigt mycket av den välfärd vi upplever dagligen, det är ju sånt som vi betalar för själva. Så att höja skatten är ju tvärtom att ta välfärd från människor. Ja, skattesänkningar ses ju många gånger som något kontroversiellt och ifrågasätts ofta av bland annat media. Hur kan man förändra den inställningen? Alltså jag tror att just peka på när pengarna går till fel saker är ett viktigt sätt att komma åt det här problemet. Det vill säga att redovisa tydligt att alla pengar vi betalar in kommer faktiskt inte till nytta för oss. Utan går till antingen specifika särintressen eller rent av bara kastas bort på saker som är helt onödiga. Men sen tror jag också att det gäller att påminna om just det här att egna pengar också är välfärd. För den som får behålla en extra hundralapp eller två i månaden så innebär det faktiskt att man kan sätta guldkant på tillvaron eller byta blodpuddingen mot falukorv en gång i veckan. Och det är för många, det är en viktig del i livet, att få lite mer, att kunna köpa en ny cykel till sina barn. Tack Christian för att ni synliggör det här omfattande slöseriet med våra skattepengar. Och tack för att ni tittade på Riks.